Ja, NSOI och i Golon tar så utla för att spela från att i väster så inne här i förra halvlek. Och hemmalige Wojcinger ser ut till att räcka till här och att i öster så inne. Och här blir vi att Flyman Reuker ur den här förversionen eller vad det är som tar hemma. Men nu alltid den som var uppe. Så blev utsynningen nästan det bättre. Lishi Barner hälsa kvar på annan. Och det är Atle Gregersen och Clement Olsen. Som var ju vattle samman detta kvalitet mot Schweiz här fyra. Nej, tar på dem så jag låta kasta över och det ser ut som att Wojcigan är färdig i brom. Ja, men det är att de ganska mentala spel och det tar vi från Örnlina så då man bättre spela om man mot det ena mål och det klack så var det om man mot det här hade andra men det bättre ofta det ganska att man vant ganska mest att i halvan och har Björn ser väl att de har bättre spela ska man köra norrut och in söderut eller något va. Så jag där ganska föla som är hemma här. Men akkurat här vet jag inte ordentligt det är ju öliga ska man säga vi skulle nog att det täcker ju bara bant om man har väl men vanligtvis hade gått med träna vanligtvis till akkurat vinst alltså infra från fjärden va. Ja. Jag vet inte jag vet inte rätt inte nu så bara. Kan ligga sånt tablet och checka. Och så menar du Ester Wester så det är alltid där ja så också bara inte alltid. Nej jag vet inte helt. Det är helt ja, också på en också. Ja. Ja. Så. Håll Ester Wester alltid ja. Och Alex Troley är domare. Han får bruksla disten en gång nu. För jag låter. Och atletester i det är det nu klockan 3. Är det sätter att börja klockan 3. Ja, Atler är klara, men domaren blev vi hitchat ordnon så han börjar kanske efter att klockan här är kanske klockan akkurat bliven 3. Och distren är börjaver och Wojcigan är Joa spelar upp. Gerst Hansen till Atle Gregersen och Erling Jakobsen. För lite bollen från Amina till Djordjevic. Laval så kommer ja, och här är så jag den fyra runt Wojcing som nu är färdig till NSO spela. Bara Hansen till kanske en särskilt löta tjona kom efter det här alltså en gamla hemmavötl och så vet jag inte hur Wojcing kan ta mot honom. Är det säkert flera som är inte van på rotten om att han skifte. Han är ju en landslagsspelare någon och har haft gå avrik här vid Wojcing. Ja, han var ju från Amager några kragmannar och kanske som jag tror att det så vant jag väl flest ska man säga gå kommer tror jag att ja det har väl varit nog så naturligt men han säger sig själv att han ska ha bruk för kanske öron är björn men det har väl själv väl så nej så är det. Men allgal är nog säga att det blir friare det sätt nu ja att det blir rätt att skifta roj och man stackar pengar då var det folk i luften men i allt att det blir mer normaliserat man har ett annat Angel fuck you look off här longer så. Nej, verkligen att om nu vet man som också skriver om att pengarna är flyttar ju folk så. Ja, till Wojcigan så pitchar väl upp Erling snäger bollen en Blayton Boa fram visst med till Hans Jakobsen. Han rör så sända bollen fram till Djordjevic men etnast inte mer än näst bäst och det blir ett inkast till NSOI som Tobias Olsen tar. Och så det Per Langkort. Och här är det Jens Johansson. Så det är Jan Ellenskort som kommer ur UIF för Klafira som är vänster backer nu och inte Einar Tröndajek som player sidan också fast där där som plats någon. Han så utanför i lötne. Ja, men alltid Ronald Skinkar tog Jan Ellenskort till Ronald Vikartava att det ganska mer till en Miver spelare tog att det gick ju så över om att det troplagar här och de får det gevast och till så vidare. Per Lejensa att det faktiskt får det geva så fotboll till studiet ordentligt men här spelar så Bayer och har spalt med partner Addison som Ronald Skinkar har spalt. Så får Wojcigan fätra botten och sända han fram till Andreas Lava Olsen. Han touchar efter och så kommer färden i spelet. Fotla för fram efter och högra vank
Och så väl in fyra. Sölve Vattnamär langa till och räkar igen motläggare här. Botten stöcker ut fram. Och så är det NSOI. Paul Johannes Justinsen. Fotla Feromina vid botten nu. Sendran att gör fram till Bar Hansen. Och Bar hever koss och han brost här igen. Och sendrar så flatt in fyra. Och Vikingarna får inte ordentligen tämmeralda stövande. Men botten för ut ur broststeinen. Och till så Vikingarna som ligger fram vid. Åtne Fredriksberg, men sender ikke være nekka hø og nekka lang, og for å ta vi hinnom bornen, og ta vi innkast til Viking. Ja, han faktisk tvær fina støver, først da Vikinger, og lava vi så innom power, for bare stær for en Ellenskart, og legger så bolten ut fra til Sølva, men faktisk en rymlig god skådstøver, men vi så blokkera, og så i neste moment, så det Rona kikker for en sted, og får bolten til høyre, her bare kommer vel om man i høyre bor, men innledningen dreker så ikke så vel som man kunne huksa seg, og et eller annet sted følger jeg etter point, jeg tror det er veldig som att läsa färdigt säkert har vill jag gärna säga att det är inte så öjligt attraltande. Jens till Karl och så är det Per Langgaard efter. Och här kommer så Sölve Naganer och han färdig spatt bollen från sig och han stöcker ut här och tar inkast i stegen. Tobias Olsen tar inkast efter till Per Langgaard. Och till hin med variant Jens Johansson. Och Jens lägger så bollen efter till Malmannen som är Rekva Hansen. Och så är det Per Langgaard en affär som är lång sändning diagonalt fram av vänstra bank. Åtne Fredriksberg Tim bollen väl till ner. Narskas Brostein för in Brostein lite så in fyra och här ständer som Malmören och färran och i Fönningen Elias Rasmussen. Så är det Filip Djordjevic sänder bollen till Laval och Gerst Hansen efter till Atlan. Atle Gregersen dirigerar. Hever så botten chassar. Center han så iver i hinna halvena. Botten kommer lite oman för Adesina Laval. Viking ändå så gärna få han. Center han oman efter Vikings halvena. Här för Atle Fetronon. Så är det Froen. Så är det Sölve. Så är det Erling Jakobsen. Lite botten väl fram efter till Filip Djordjevic. Ragnar får rakstra bollen. Sätter fyra fram efter vänstermejen. Släpper inom här. Och lite så bollen långt in i Brostein. Och ändå så gärna får bollen tur att Brostein. Åtne Fredriksberg. Räker fram efter vid botten vänstermejen, kommer fram av mina vinon. Steggar av, spelar så stått efter. Jan Ellingsgård, långt efter och så är det Jens och Jens till Per. Sänder så botten till Karl Lötjen som är den attaste av Mioman och NSOI. Så stöcker bollen till Lava. Och han sänder den långt fram efter. Sölve Vattnamär har bollen helt uppe vid högra håll. Och så får det så checka Antlar, han börjar center. Här kommer så Gerston hjälper lite in fyra för färran ännu så gärna få han. Paul Johannes Överfinchan. Fram efter vid botten lägger han så till högra. Barder Hansen väntar sig lägger han så stort åter till Tobias. Så möbel är inte för att vara så grulligt tryck för att trät och i NS och i. Och så är det hinner med igen Jan Ellingsgård och Jens Johansson börjar till Per Langgaard. Och ännu så gärna bytja talnar upp fram av mina. Clement Olsen ränner spelan från sig på vägen fram efter till Bar. Men nu är bollen kommen om man in i halvorna. Ännu så i början lite grann om man har mina. Viking kan få han Filip Djordjevic. Samma spel vid Laval. Djordjevic av vänstra bordet. Räker vi bollen till Laval efter. Och gavar rörsler. Och så lägger han bollen ett flatt in en liten misskilling. Sölve välfärden. Bollen ända i mina. Viking kan hemma framvis. Atle Gregersen. Erling Jakobsen. För om mina. Litter han så väl fram högre med igen. Är det Lava han färran lyckas som vi hade någon in i Brostein men släpper inte efter bollen någon korsnä. Att så kör vi kort så diagonalsändningarna fram till Lava. Ja, man ofta snackar om att lite ett rum i attan för världsspelarna och det är väl att vi att Lava färran som kör pannorna och här vi här utan rum som är tömt attan för ju Janrennen så inte att vi som släpper sig. Men annars vill säga att Disney börjar röra väl in i röna att spela bollen och nu är också hänt också så. Ja, här är farner 6 minuter och här är 0-0 i Göte och i topptesten mellan Viking och NSOI. Så för att se att Launar och få grej och akvart kan vara hänt långt nu. Så är det Viking kan efter till Laval.
Och NSU har truppläggar men får bollen ut ur bröststeinen. Paul Johannes Justin sen nu. Missar han. Och vi skiljer till Hape som är lagt 8-1-0 mot Skala och till Sebastian Pinkel som skorar. Ja, och ett mål som har räknat vi man kan väl för Hape är väl en rymlig grej favoriter mot Skala och Distrin mot på 60 det hade jag bär gott för Habelar nu. Vi alltid spelat faktiskt för en annan. Nu får jag kanske. Ja, 8 minuter farner, 0-0 här och 0-0 alla är stan i 8 alltså i Gondadali här första mål är kommit Lima League. Och ännu så vi pitcher upp här från grunden i och här har vi Karl Lötchen av botten, staderna kan vi ska så äknar i halva ut i högra så till Tobias Vittus Olsen Adran. Här Per Lankart, han vill trösta missa bollen. Här är Möller chef här hinvägen och till Salve Vattenberg som för in och bröstar med bollen. Skjuter och Mondolokas bästa mål Möller ger till. Ja, och näka tog ju ganska snacka om framan någonting att och Voichinger har så öliga väl att ganska motsuligera en fel ska man säga. Så loppet mot så tingen och det som händer här och så kommer det få insändning till Salve här och han ger det rätt och prövar att placera den i motsatta här men som vi har väl lyckats lysa stöv nu. Ja, och tar färre åter i all upp och bollen vill spela framåt till Salvan som är vänstra med nu och han så kommer att rom och han vill centra steg att backlinjen och sända bollen in fyra och här blir det nog hotnas barske. Nej, det vet inte om det blir hotna. Det är inkast ganska helt ja. Ja, men jag har en känsla av att det vore inte ganska vi att få ett avvist ivetak och just det snära och att det är faktiskt en rymda go mål att själva själv i fotlar för kan man säga och jag vill tror kanske placera helt åttaliga men tanke från Rölla går han prövar placera så att som regel räcker men det kommer inkastet väl en fyra och nu har det blivit hotna men det är omställningsspel som fungerar också väl tror jag. Ja, men det själva till den möjligheten det själva en kämpemisstag ja. Och själva och tar det smart jag har en folk ska man ju allops ska man se sån och så är det ju stort till mål i och så jag hade väl så ska man öle komma möjlighet till Sölvi häst för när. Hotna spark till Wichenk som Salve är färdig att attacka. Och till vita Estara Malia att när folk in i de målen väl in fyra och Malmö färdig och så stack bollen laser in i bröststeinen kvar färran från Benjamin Fistronon. Lägger han ut till Salva högt in fyra. Malmö är vi ut efter någon och färran och helder honom. Och lankar han av men här är Anchen Möverleitje att få fättriga snärbotten. Altner Fredriksberg var det enaste inne så gör den av Witching Salvene. Och han får mot Saranchi mot en och 2 mot 3 mot. Mannen och bollen väntar länge från nästan. Ja, men tanken är ju sånt att det är en kontrasätter igång så vi räcker inte ut att en så bolt självläggaren in airfair ta ett för den luft under bollen och Malmö har vi gå att göra med om och för alltid favorit att vinna slikan boll. Så är tanken sånt att sända åt Fredriksberg där och kanske räka analysen bättre så att det kan komma en mot en här och vara så word för which kan och passa i på. Ja, och här är så Wichenker som har bollen av Eknar i halva och tar lächan efter till målmannen. Så kommer det däckt utspark från honom i våra hina halvorna. Laval för ett med Karl Lötchen utanför det. Och så gärna för bollen upp i loft till Ramini och tar ströjast vi har fått Emerald honom. Och Wichenker missan på han åter. Hans Jakobsen har han vänster med igen. Ja, och så skiljer vi att ett mål är kommit att rätt och det är kommit skilja ja, liksom det kan det var inte nu bra att det är helt inne i bröststeinen och Laval prikar sig fram att bollen någon här sätter tonna under han får in ett till 1-0 och han kom bort ur ja, inte helt onkel men alltså det var Sölve Vattenberg som Herja ja, slapp ganska näka latt jöknon här men från backlinjen lägger bollen ut från och här var han knapper Adesina Laval stack foten fram sätter tonna under han Ottaleja, Malmö racker efter någon. Får inte mål och Wichenker har vi är väl åt Amo säger jag. Ja, det är allt att det har haft ett av så här och haft den största möjligheten men själv är ju faktiskt att Malmö en skott fint helt att dra backlinjen själv ska inte släppa från vi men att släppa han och så lägger han bollen ut från till Laval som sitter rotar sig någon och styr den in i motsatta synet så att ja, Atlantis där uppe på rest. 12 minuter far ner, här är 1-0 till Wichenk mot NSU i Göte men till Eisnermal kom ju i Klaxvik skilja lannon.
till på 6 som lagt 8 i Klaxvik. Synd raskande, ja. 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 Men sen är raskande på 6 lägger 8 men jag hade kanske på 6 till 9 eller. När sen var det på 6 det här var kanske inte finge täpor så gjort det kanske här uppe på inte då jag kan chef väl komma tror jag att så eller så men för 6 är det ju en lusnej att få när kommer till just ner att vi bara också om att det var säkert när jag fjärde plats i isen ja. Ja, så är det NSOI som rönner och tar på sig frispark. Fram i Witching Solvenen. Och det är ju inte naktande för NSOI att täppa inte ner distant här vi tar oss om så vi må räkna med att ta komma ju en svärre. Så lägger man 4 men i halvtid av Witchganer har ska man som säga kommer det väl till ända distant att det finns ju så gott i Italien men Ronald sig måste vara åter och lägga mer 4 kanske och i alla sparsen. Ja, här är alltså frispark till NSOI. Karl Löchen tar den, lite bollen fram i Brostein. Och här för Gerst uppe på bollen. Och så har vi det att Nolsjö Väster har lagt sig 8 i Sore mot Fellaxlinon här. Veteraneren Tor Inkar Axelsen har skorat. Ja, kanske är center raskande okej för eller Sorengan här var väl isen en tvärkarantäner men ja och Nolsjö Väster tar vinna showen igen och lätt att Mikland i sista lötet mot Fulfring Krustvik och så där har vi ju mål på latter men nej var sista mål och i kvarkna och time distant vidare var så nu kvarts alltså och kommer det klart så och kommer väl isen här att vara och det var Altmar Fere som lägger på 6:38 i Klaxvik. Här är NSOI, bättre väl, men så för bollen Iverom, en lång sändning från Hannes Jakobsen. Karlöchen. Högre med till Tobias. Åtne, vi är alla på en, missar bollen. Ikke frispark från Benjaminsen. Så är det Salve Vattnamar. Och Hannes Atrom. Gott spel till Wichingon. Beethoven. Åtne. Och det blir nog till ja, så blir det inkast till NSOI. En lång ränning till Tottenham Fredriksberg. Ja, och här i Sarpegeri är alltså 1-0. Här är 1 kvarter färre nu och det är Witchinger som läser 8-1-0 i talta minuter. Och det är NSOI som har fick ett inkast också framåt och Witching Solven i högre med igen. Tottenham Fredriksberg kan länka ränning här efter bollen och det blev till inkast nu och till så teacher och till 8 som är på bollen så sänder han in 4 och så måste jag färdig mål och han var bara inte om för det och ja, stod öla laser nekras ner. Ja, men i halde det var läkare som färran och på med här och bollen kommer ju där hötta ju en länken inkast Jan eller skurchen från vi och så väntar där något att längt inkast men det kommer stort till men så bollen ut till 8 och så kommer det ett sort inskru här inlägg och det står nog laser men jag var läkare för akkurat för på där bein fram så det har spark till Rona och Schenka. Ja, Hotna spark som 8 Eisenteker. 8 Fredriksberg. Och så kommer det och det kommer högt och normal någon och det blir skalla ner i svören och upp om här var Eisen en giltemölache här vi kan skalla i ordentligt här sagt. Ja, jag hade Jan Ellersgården från vi starkare luftspelen så fyllt där kanske boll till lite sin det lagt där lite hackar sig Jan kanske flattar vi är största men i banan för som sista förne så är det Ronaldskingarna som är det här som söker bollen och kommer tättare på han och är som avstånd här så att härliga vilka lägger kanske lite sin det farligt och just det på stund. Ja, men tar slipper vi kvartsen någon boar ferinar och är i 8-1-0 framvis. Atle Gregersen och bollen spelar stått till Gerst Hansen och så är han efter till Elias Malnon. Längt utspark från honom. Bollen snärar ut i borg här till Filip Georgievich. Tar bollen ner. Stadra Mines. Snärar sig och frigar bollen fram till Hans Jakobsen. Vi är alla öppen om man missar bollen. En så gärna får man så kommer Salvi på Leichnär och han varvar bollen och ser det fotla ferran. Fotla fer fram efter vänster mejen Salve. Så glyr han. Ja, han släpper. Han reser sig efter för bollen vissar och lägger han väl från sig åter. Salvi ekvile är sönder. Tryckver Reinest väl. Så en lång sändning och här är Clement pura ensam atlervis grullarna kommer mot lägaren så här Justin Evaneka. Och det är Erling som är huvudbollen spelar till Filip. Filip in efter till hans Jörgen Juros.
Och Hannes Jakobsen och Hans Jörgen Joros och så Iver till Gerst Hansen. Får inte spela, var ju så där spelar så bort när stövet har Jonas ska pröva lite trista men klara spela för på första press ju kommer. Han plockar stöv nu att tre. Och fram till Andreas Lava Olsen och han ser det färra om att släppa jag när väl en fyra om man loftar. Ja men heter gott så vilken gång. Ja super. Alltså där är när inte trångt att stöta vinner ju ta första bollen tar det bara kläm där men så kommer alla fram Jonas kan så spelar för på första press skilla gott ur vänster så evil höger och så kommer inlägg från honom och Malmar är så sjön ut och tar bollen annars står Sölve pura laser 18-4 men att det var Lucas Malmars boll ganska atlan väg. Men som jag sagt, jag nämnde ganska bra vi alltså Wojciech efter mun till hur så det sträv så jag har spalt mig bättre och är inte ganska gjort ju i för att det blev mer ganska att stroj och hoppa på att få några mål kontra så där. Jag alltid mer så du skipa jag näck bättre spel alltid. Ja, jag vet ju. Från Benjamin nu spelar jag min shot han är intresserad. Annars är det största samma manning. Jo, det hävrar väl och till väl snäcka vi backa gör att några vägar som Islandje och nu kan man så säga så prövar han utveckla lige ganska lucenter ska man säga vojar, ja. Så det är så som Rainer att så att bollen är bättre utan Brostheim men han skriver sending berusar att hinner kunna föra. Vi snärar alla upp och till vi Adesina Laval prickar bollen framåt till den skjuta Lavamannen och han sätter fotla förra och man efter mot backlinjen och så en 4 över Hotnanspark. Ja. Ja, vi såg väl vi där så själva mest för det mesta ut i vinster så jag vill ju här är vi i spel någon och är så fyllt vi i mål någon isne och hit hinner bara någon där så sånt lava som häver sina öliga affär och det ger isen det till att en så gärna kunde inte skruva hött jag och ta runt armen så bara löpa fyra läs ja i behövde precis till så du ska det bli straffa i rymla till att vi vill ju ganska skåra nästa mål. Men på ett annat tidspunkt så må att ta chansen om så era stövan är den samma som om det är nu va. Men att Jonas ska inte ordentligt klara svär att det emot till att det är 18-4. Jag har startat att Wojciech bankomat över gott kontroll av sig. Och Hotnanspark kommer här för Hans Jakobsen väl in 4 och man nu trobblar och så stack bollen laser här och så är Bruksla för Fryspark också till så i Fryspark helt ganska Malmannen. Alla helst han är ringt jag kommer ut här. Så onkel får oss extra. Men så jag att lägga bollen öla tatt på målet alltså inskruva. Och så är det en sån kamp och ofta är det första bollen som inte så är så öl avvärd men den bollen som det är ny ifrån här så är det att de har placerat spelaren så här så mycket väl att här är det nästa av bollen här. 20 minuter halvtid erfarna. Ja, 20 minuter och här är 1-0 till Wojciech mot NSOI. Och det är annars 1-0 till 36 vid Klaxvik mot KUI och till 1-0 till Norrköping Väster och i Sore. Och till 1-0 till HP mot Skala. Så minns jag med det var gamla mål. Det är liga Destiny. Så det ända så i. Nu vinner där mittelnär och här var så Clement men han fick inte bollen vid sig. Destiny Fugla för sån här och kört en total man kan gå från 0-0. Det är ju Ice en liga Destiny här om alltså ska man säga ner hästen säljer och efter här är det spärr något Spärnoskål? Nej, det är inte. Nej. Trångoskål. Trångoskål, ja. Man kan ha spärter och över trångoskål. Det kan man säga. Ja, och tar är nog här. Där bär. Där bär. Så är det ändå så i. Och tar den bitcha upp här av Egnar i halva. Vi väljer att låta botten gänka sina mittlen ut och i vänster söm till Jan Ellensgård. Och så där Jens Johansson och så kommer Karl helt efter att vi uppe i Kingston. Och i rum här högre med till Tobias så är det Atten Frisberg så sätter han för mina och vattnon över fuck Bale vänster högre men alltså nog så nekvar center kanske eller så gärna i färra Skyward hade kommer i all uppstöven. Ja så akkurat här så för nu kunde vi se att det är Atten för bollen här ta det är med om man räknar vi 11 ska jag kan nog så är det att själva vattnar på spel vänster med en räcker och man kommer in i Brostein och släpper in nej han släpper lite bättre väl för krock bollen från honom. Och sätter så bollen fram till Atten sätter bollen första för in där till Bar. Och bara till 8 atter och så lånker ut go beinsending till Jan Ellensgård tecknar han ner här ute i söjnen lägger han flatt in netter Paul Hannes om man missar bollen nej han färran visar fram vid Hans Jörgen Adnan Fridsberg i Vaste center till Beethoven ja och så kommer vi checka den mitten Beethoven färran atter och lägger han ut i vänstra högra bord och här är det Tobias Olsen ränner upp Joao. Och så har han nog att sätta A så vill han tackla över bollen för ut och han får inkast. Inkast till NSOI från Malaya högre med in. Och möjligen ska Ottne kasta in hos i stegen. Han är ganska en att han vid med lång inkast någon. Och det är väl också väl för i Debelstone NSOI till vi är när vi är tvärfärder så
Vad ska det få på sig ur nu? En kast kommer. Ja, tar släppa ta bollen ner här och få närmast skott av han här men ta luckas det inte kosten till Ja. Inte han fastligen i varje stövne tja Viking kan ta in i bröstet. Nej, det är väl tre dömer jag vill säga att det är öjligt att vi att det är Ronalds färdighetsförn är det frågor som kommer och bläga sig ner i skott här men alltså vanligtvis säger man att det måste komma fyra inkast eller hotnarspark det måste detta ner i 5 meter och inte söker och det är faktiskt tre stövar vi det kanske så här att det är ja tatt vi att Ronalds kan vara där för ja bollen eller det var nog där för utanför men tar så klara vart fyra. Och man rapplen så. Ja. Och nu är det spännande vid kvarter att fratta ur Klaksvik. Kör så väl. Och poäng. Ja, när vi. Ja. 2-0 till B6 i Klaksvik ser det annars. Och NSOI börjar att bygga upp att här och ägnar i halva. Karl Löchen. Men det är gott tog för folk här och stan och kan stå attla. Och äckliga överraskande man säger så emot till om man hygger att se steatallen ja men det är nog ganska att 60 det ganska finns ju för lite på sjur alltså emot till spel i annars ja och där är ju en skärte men att lika väl har helt fast vid konceptet och här vi och skapte öle några goar fotbollsdistrikt. Men nu har längt inkast att det är vet som där fjärde för därför ett nästa år. Spännande vet jag ja. Och där har vi ett inlägg att rätt. Väl in 4. Ska han ut ur brösten. Och så in åter. Ja. Karl Löchen. Lava helt där åter. Fram till Djordjevic. Och så är det Sölven ur den högra men. Han räknar också frukt. Mest till han vid vänstra men. Så väl in 4 från till Greenwich men tar vi man 4. Ja, men alltså i alltid att tendensen är den samma lugga väl. Ronald ska kanske komma inte mer vi, men i alltid att tar ju vilka levande föla sig väl rymla trickar det är så debosöner som kanske ska säga sin skumlar ut, men annars så ju själv spel någon alltid att klara öjla väl att avvisa Ronald Skinkar. 25 minuter farner här i förra halvlek. Och Viking. No. Och så var mål i Foglafjord ser där och Ebestreimer har lagt sig åt och det är inte gott för fullföringar till tar lite som är attaster. Ja. Men här är ju inte är det bara det första målet det kan vara såna kvanna som föräntar men det är väl tendensen att komma näck mål just nu för ner. Det kommer in så tulla. Mål alla stannar nu och det är inte halva timme färden än. Akkurat. Och att sitta boja eller lunch jag kommer ihåg men nu checkar rymliga tulla. Men det är fullföringar, ja. 60. Ja, är nej, 13 omfär laga där. Det är inte nöktant, det är klart. Djordjevic. Nej, frispark ska tagas Andersson Amina. Ja, det så jag nog ganska isniga barror och Atne Frisberg har bort om soja. Alltså Atne kommer över högre. Det ser så kan han träcka mer in, ska man in i vatten och komma till skottstöver ganska i större mål. Det ser man vi bara. Simon Rekven teker malsparker tja NSOI. Och ja, här är framvis 1-0 till till Viking mot NSOI. Ja, nu är det additional val som vill centra steg av vänstra vanchen tja Viking. Och Hannes kommer fram vid Eisne, men han får litt bollen i 4, men Karl Löchen får akkurat strekt foten ut etter bollen, men Viking kan vinna natter til Lava, og så Verra Felter. Nej. Han har väl nog en rein tackling. Ja, jag hade Reiner bollen där. Ja,
Och det var alltså hard point men det är en god vägläggare som kan se det här så tacklingar in till. Ja, Ellenskort, ja. För man är ju hinsläpp för boy så är det inte helt att. Det är ganska tror han tog chansen där. Ja, tackla. Han får nämma ganska det var färden av måste ta ner. Men det är så inkast i stegen och det är Gerst som plejer att ta inkast i högra med och han kör han isen nu han är 20 meter från backlinjen och här kommer det längt in under Malle och här är Paul Johannes Fisteronon och så ett hött onon men vi kan vinna stanna klarer och skulle sända in 4 efter en affär och i batch och en målagare vid botten center till nytt inkast. Efter Gerst. Och lat och konsuja här kommer det. Logistus som var Johanne och här är Paul Johannes åter högster stod där botten ut åter till herne inkastet kom och Gerst läppar botten för ut att han med helter kasta en shot in för det. Vill gå sig till lösna nu och lat oss så ja där vi samma så åter botten kommer ner ät nu och för upp åter och så hötte och så inåter och så en saxar runt från lava och ganska vanta mycket spel en så är helt de hötte och ligger och väntar sig av Vättelnon så för domarna kan efter kvart hon och Berger men vant inte att det är så galle Per Langard han är långt på foten åter. Ja, ute vi halvtimme färden, faktiskt halvtimme färden och här är alltså Heimalie, Atalie, Färjamästaren nu. Vikinger 8-1-0 mot NSOI och det är nog att göra det. Ja, bestämt helt i läge. Att Ronarskinkar har inte ordentligt klara att ska man säga flott spela fram och halvunda till vilka lägar något lyckas som bestämmer härifrån. Det stövnar som har varit vanta mycket lärt av Ronarskinkar har varit att han hade fått inkast, hatnas på frispark liknande. Till vet det och för 8 mål så har Vikinger haft den största målmöjligheten. Här själva vi spelade jöknat när misstag och Ronarskinkon och han släpper jökna men man snäcker för inte ordentliga avsluta väl och så med för Björka så att och jag snäcker spelen halt jag snäcker att det good men och Lorskinkar är det okej alltså här var bollen klara väl av varje boll så i mitten det är inte väl ungen tendens till näka som helst panik i över Frisparker till Vikinger Armene och det vinner så Erling Jakobsen sänder bollen fram i brottstagen och här är det alltså Jens Johansson med Fisteronon från Benjaminsen innan till brottstagen vid bollen och Lava står här efter dem här är Karl Löchen rodar upp först efter bollen ända till själva vattnar lite upp i loft in i brottstagen här är neck för en boy kvar färran och så är skott mot Malmö och tar hem för Hans Jakobsen men han räcker straff brottspark till Viking okej kvart vet här vi nej jag tycker det är jag den närmaste här allt det forskjellige här är tycker alla helst är tycker det Jens Johansson som jag går se han som motmäler mest alltid. Ja, det är säkert så lucka. Nej, det är väl Per, men ja, det är. Ja, nej, jag såg ju simpelt skvad det. Att det är inte utländska vi teaching alltså att jag bara vill sparka juntan någon eller något sånt. Nej, det har inte hänt det. Nej, det har väl hänt. Ja, som jag kom ett onkel Hilde så vitt bara skjuta ur resa vinkeln. Till av allt. En gilter möjlighet Chavichenche är största Lashlana vid anomalia träat och det är Adeshina Laval som ska ta sig av brottsparsen. Ja. Och det är nu halvtimme är färden. 8 mål eller han har skorat 8 mål här till kapten allt. Ja. Mycket där ganska. Kurvat. Solen för att skuina nu och skuinar hon av Vikinger. Nej, han bjärkar i stor och stille. Skottet sitter åttalega, men han tvejder sig. Summerek vid Hansen, fotlare långt och färran helt ute vid stångerna. Så det är framvis 1-0 och det måste jag alltid skottet så utlavera gårda. Men det är ångat det nog gott att det inte för mål. Nej, det är det. Men jo, alltså fantastiskt man har Schweiz har väl rätt så ju och till sjön det vi också Laval så skulle han kanske helt igen helt ny att svara någon för att han inte det var han lite mer eller kvärt lite mer från och tog räcker som men alltså han väl så ju och han får helt spark är helt ut i så ju nätet och så det är väl teachers nu är som räkva. Ja, bara placera över 8 läger går så här var han. Ja, och Rune Harsteis, ja. Det helt ja. Ja, gott nog att innan så spark men to att har kraft att lugga väl så att så står inte tänka på som räck i över till att det inte ett vanligt prospärskilt att han har att det var så cirka mitt av mål i över men han placerar helt ute och ena som man kan sätta fingrarna ganska till man eller alla var lite runt kanske oj. Ja, det men spelar helt fram men så gärna rönna för alla på långt till Barer som slalom ränner här ut i så gärna släpper sig ordentligt fram om när motlagarna stäcker så och lite botten för att stå atträtter till Per Langard Karl Löchen ur Alpen snider motlagarna av spelar stått till Per Langard en lång sending fram till höger med här är Hans Jakobsen Jovic kom först honom
Och så är det Otton Fridsberg känner så som författare honom och rönna snutar målläggare att halvdelen gör snäv. Spelar så botten vidare till Bar. Där blir det kvätt. Ja. Gott kors till Hans Jörgen Jor. Ja, det är tacklingen ut ja, halvan är Ronaldsingen här. Hans Jörgen för in vi ska man säga Ödelsson 5 för skill och men Alex leder så sjön 4 månader det kan kallt det här och så ger han så kors där. Och då ser ut att vara oj så här så att det alla så fina sort. Ja, och det blev ett inkast allt ja. Ja, och det kommer här från bara. Och så bollen stöcker en annan för ner och en annan för möjlighet för att skjuta under bollen till otroligt som det häpnas ja en så gärna släppa och skottslöve in i bröstan men än över det är väl nå nej han är ju men akkurat i här som för någon så är helt i fråga i första bollen men så detta han så till Ronaldsson som så att det är blockerar och mål långt så ni ja och en ta Klaxvik har igen gör så väl. Vi skiljer lända att på 36 är det 8-3-0 mot KV. Ja. Ja. Det var inte till näkare så fyra kör. Nej. Hade så man körde komma men men alltså ja nu har jag sagt att näkare men det är ganska där det är allt etna köp 60 det är ganska inte etna så öle väl i mån till spel och Malmö annars. Nej. Ja. Det är otroligt och Kai i ånga det stappade alla två där och Kai är väl inte liman räknar vi man skorar 3 mål mot i röv. Det är otroligt ja. Ja. Men här är Ancho så rätt här är 1-0 till Wichenk. Här är det Beethoven ja NSO stått till Tobias och Per. Så vi är det till Jens. Och Karl Löchen. Så jag Karl som öle längt åter i banan efter bollen. Han är typisk kan man säga en sexare att han defensiv mittbackspelare så färra ofta mivärna sitter ut i borre och så kommer Karl Åman och så ska han vänta att dirigera spelen härifrån men trubbelagen kör Karl och Hinon Ronaldsing där att det är öle faj möjligheter att spela fram till banan till att flyttigan är ganska inte no goar i rövra så att det här var trubbelagar är få lyckas som switch spel att sitta ordentligt väl till normalt när vi snackar NSO så snackar vi om att läsa som flyttar bollen öle väl så i mitten och är öle framåt rätta och i syn och spel men det har varit inte ordentligt finns ju präck för här till det men det kan komma det en låt så där Clement Olsen innetter Otton Fridsberg prickar av igen Peterväl om man kommer jack någon och tar nästan kommer in i bröstet nu och så kommer en nudge med fram helt till Jan om man snutar där lite väl en fyra och så är det rätt här bara vet han så stia bollen men han rakte inte väl och bollen var om för men ja stå hatta var en stor målmöjlighet och bara det kanske förstår att Clement lägger sig att Röna 16 mål och bara kommer lyckas som bankt reven honom och det kanske förstår och så skjuter han bollen himmelagt upp på man är cirka 5 meter någon och till en innan så som ska bara läggas in i mål ja så att hatta var en stor målmöjlighet till Ronaldsing här skulle faktiskt skåra och här kunde vi alltså konstatera att ändå så är omräppig att skåra men så sker det var den bästa målmöjligheten så inte man säga ja klart den bästa hinner har varit att när så där på stunden så det har tagit sig syndrom att det är väldigt öliga stress och man ser här som förrän kommer han in och Mali är så tömt så att han ska bara nämma bollen och inte få den upp efter bara lycka nämma så där Wichenker och till Salva Vattnamar han är en sån enmansherre han fer fram efter som oftast är instrument men här blev han nu dömt till NSOI alltså bollen ända i utanför backlinjen och det blev till frispark och så med räckven som Bjarga i Brosparks någon Janne han sänder så bollen från sig men han räknar inte så väl han är ganska lagt under trust men så brukslar domaren och säger det här ska vara frispark till domaren nej det till domaren frispark till domaren frispark till jag var kanske ut att Malmö sån här Wichenker var ganska Jackson kan här Kurda ja han rör nog att själva sig han rör det jag trust eller rör komma 4 skottet Jon och så svinkar han bein i jöknen och så är det konstaterat det att han har lagt det ja så här blir det klart att ta spela uppåt kvar löten tjej och 30 minuter farner här i förra halvlek och det är framvis 1-0 till Wichenk Male Shade Adesina Laval och i 12 minuter men som sagt värre var det Hinon Adalinon KOI som pura ovanta flera mål 18-4 och hemma vart mot 6-3 det här är 3-0 långt nu är en halvlek men det kan det vara att det kan vara en underlig lista. Det kommer tro att ja, det kommer tro att det är ena för gamla då minst en moder det var som moder MP det är nästan som klaxingar minnast sommarmän
kör helt under, det var 1905 alltid. Hands next net till 5. Ja. Ja. Och så så den så och åtne väl in fyra, ser det väl in fyra, men nej, vi kan Hackster, Erling Jakobsen har inte bollen. Han får ut i nära bollen, eller vänstra bollen och här blir inkast till ja, och så helt Tobias Olsen att Filip Georgievich drar att låta honom bollen till han vill kvicka service när inkast någon. Ja. Alltid till han. Tar ju att men nu brukar den hela måste ja, jag säger bara titta inkast. Ja. Så alltså det är ordentligt irriterande för spelare gör så då, men alltså det var inte sprukt på det isen. Ja. Nej. Och så för det inkastet så ända så att komma. Och det är så att ni alltid han har ditch det. Nej, bara det där. Här, ja. Och så vill bollen skalla upp på loft och spaltar det center ut från. Ända så gärna få han. Och Beethoven sänder han Atlajan ut till bar, men räcker han skaft, men sänder den fram efter till där främste så vilken kan ligger äsne helt framaliga. Ja. Sen där onedledge nu akkurat bollen vill. Ja, det vi kan sända ju vilken spelare det var trutch vi ska hålla gott till Laval så var det trutch mot ena stövningar, men äldre inte very for ska man så få krampaktig om det går så. Ja. Janos spelar stått till Filip och han lägger den åter till Malmannen. Och så är Michelin här och ännu så gärna gackna inte heller inte så stund men det tycker jag det blir så paff här att men hatta var en Malmans vet inte vad jag kan kalla det gölla nästan här och brottliga så stod Clement pur ensam att över bollen och han fick inte ordentligt belä att och nu är det vilken kan som bära kött att och Filip Georgievich att skora men Herman klarar ut i det går kött ja dejligt ja en kämpe för dessa första Elias ser men jag också är i Elven som hade varit en elendig Elven kan komma vi alltså det var för Georgievich att det men så finns det ska man avgreja det här då och Clement ja gott vet vad han också är för Kujanch avgrejt det hade här det var gammalt. Ja, det var det show honom för att hemprast och man ska bara få sätta den bollen i nät. Jag hade en stor Malmö men jag alltid han var så offeren att han knappt stod pura. Ja, men det så också att så hur först innan så offeren att för boll så ska att lavera för den. Alltså nej också för han kan inte nej ta sensation där. Han tar väl nej. Uppader största Malmö legend så en går över Johan men en så är ju ordentligt när vi någon skarper för hålla inte. Alltså jag bara här synte där 5-6 mot framan undan där och stora och hesen. Men det var resten gå man var nu till Wichingen där att mot bant i samma minut. Nu är det Wichingen efter från Benjaminsen han får en skump från Beethoven. Man får inte frispark men han kommer att tro att det är han från han ger efter. Och så blev där näka härligare kvar vid annan. Och vad säger domaren? Han har gott kort till Beethoven Hansen för att vara han säger också vid domaren och jag såg inte hända det bara framan fyra sin skuld ner vi såg inte från och tar maneras vi nere. Han var så öl över och säger också vid domaren som man inte borde ha sagt. Ja. Men annars vill jag ha haft då nu ska några Josper ju. Är det några frågor som inte kommer för att det blir några här kanske vi kan annan här men så ja det skulle kommer och fyra här ja. Det är bara inte när här. Det kan vara en fråga också för en kort vi sen kommer på vägen eller inte. Annars är det 30 minuter efter och vanliga lagt och här i förra läget och vi gör att 1-0 mot den så i. Ja, Malmö kan ha svär flyger alltså Rona säkert har väl två risar och så plus det läser sig inkosten hade något person 4 här där lika vi får fätrarna men alltså två helt stora Malmö kan ha haft och vi gör så att han fäster sig själv för jökna här rimliga over kanske inte så eller latter där så tar det på och så är det så en brottsfars här han till och Ice Meka och så kan möta den här Georges Lucas som glömmer bollen efter tar ner via blå pura flyr att han har att Clement har haft en mega möjlighet att när kämpe ska man säga droppa av Malman här så att det var väldigt några möjlighet där kunde vara att stöden kunde bli helt annorlunda än kanske är i lödne. Ja, så jag Einar Tröndarjäks gånger här och jag vet man ska in lite. Ja. Därför är skifta folk. Ja, det är helt säkert skäj att du skiftar inte bantarna hålla och Jens som kommer ut där eller kommer man bara få upplysningar. Ja, Jens ser ut la förut. Och så för Jan väl in i Miverna och Einar allra helst Mr. Backvis Jens för som spelar Miver ja. Så det är mest så kvar frågan. Du håller grundskolan där också, ne? Så fick han snott ångsverkna. Ja. Om det så var av att bättre väl var och harder vi han ett lat var
Det så ut. Nej, vi syns det sägs. Han är det som Jack Fish. Ja. Utanför åkara horisonter. Man lägger en fördan så säga att vi här för alla. Okej, det sa jag äldre inte. Eller var det utskiftning igen som man får göra? Ja, det är det. Efter månader klockan så är det en 2 minuter efter av anledning lagt så. Vi satsar på att här 4 till var för Jens. Ja, det är så fyllt lite. Han är skifter, Einar kommer in, ja. Ja. Och vad hände så? Ja. Ja, det passar som du säger. Janne checkar in i miverna. Ja. NSOI pitcher upp här, spelar upp att det och från vi kommer av vattnet så ju nu, ja. Och jag tycker vi för ju alla spelar till Jonas är det ganska bättre för Einar in till han är ganska öle går att komma från vi och lägga öle gå inlägg ganska muntligt han är ganska bättre ägna som miver, ja. Så är Einar väl inte längt inkast som för långt inte att annars har alltid. Så har jag konkluderat att detta skulle vara den bästa uppställningen så då. Ja. Men det var inte börja vi. Nej, jag vet inte vad han huxar om till Jan är ju heller inte en som har öarna kan spela på en alltså emot lava ligger ut höger så ja och det är Einar nog heller inte. Men jag vet inte om man kanske mäter att Jan rent fysiskt kan matcha bättre än kanske en till mål också. Det kan vara helt annat. Det kan vara att Einar smaskat det men nu kunde vi så bara löva kunna chita till det fantastiskt mål jag får det. Ofta fakta är ju ofta nog så onsatt. Nästa upp det man kan se det chita sen. Ja, så för att Lujan också väl här i förra halvleken. Jag hade vi spelat den senaste minuten och i vanliga lägtoy, men är alltså bara ett mål kommet och här har vi möbelagar på vägar. Men till hemma i Wiggingers med 8 vi tog målen som Laval gjorde till just någon i 12 minuter. Från Benjamin nu bollen nu, räcker vi någon egna halvan. Sänder han så framåt till netto målskyttan Adesina Laval. Han får han vissar om han i hatten här och stäcker så helt ner vi har något läge spel stått från sig här. Och här är det Lava som färran. Lava lägger bollen stått för sig till Filip Georgievich. Tar lite utan om Brostein här och ska så sända fyra så blir. Nej, jag vet inte vad det nej, det blir inte någon spark. Ja, och så skulle vi att Ockermal är kommer ära Stanne låt det komma frattan. Maria. Ja, och vi skiljer länna nu är Jan Laker Sore till hemmalige TP FC Sorøy Ryan som hever Jan Atletat mot 0 Väster. Är det NSOI som pitcher upp och 2 minuter så jag vet bara 2 minuter har lagt att säga. Det är en stäcker som vart ena löt annars Janne men tog in affären och 2 minuter lagt att säga. NSOI Ryan har fått alla för Einar Sönderjack sänder bollen i 4 och så är det Attenfridsberg som får skott och han efter att Clement lägger bollen till Lansara, men han räcker inte bollen särskilt väl och han är om fyra. Ja, man fick så mål skjuta vi så det. Jag kunde säga Jan Krossla Paulsen. Jan Krossla Paulsen, ja, okej, ja. Och alla ständiga Lucas så träffar över hållläker här väl sagt hans kvar jag lite. Okej, vi skiljer till att skala kanske hur Jauna i Gundadalen, men det frattar vi kanske. Om man har löte. Ja. Men alltså hvis vi skala kan få i Gundadal, det har väl det vi ju är fantastiskt för det här, ja. Ja. Så urslitna har inte ordentliga, eller stövenar, om det är så vi urslit, jag vet inte, men alltså, det är inte ordentliga li här som slagmännen annars har sagt. Så kommer inkast till NSOI. Och det var nytt inkast. Det är Einar Trönterjek som tar det till inkastet. Längt. Och han får bollen visar in i Brostein, men inte långt när visst. Och så ändrar bollen Paul Johannes för att backlinna. Och det enda vi har någon spark som kanske blir det sista. Ja, vi skiljer länna att Habio sitter tungt att dessen och i havn och Anna Mali i luften så janta förra kom. Vi kan ända så i Monte tvärstången av bollen brasta tvärstången och vad shotna spark? Jag blev inte shotna spark. Jag tar det helt. Jag tar på det nu, ja. Ja. Men att inlägg som jag vet inte om man ska ha det här, men han för så ivligt gärna, jag vet.
Ja, vi är här och här spelar där framvis. Han lägger 2 minuter och 3, men här är väldigt drama här. Ännu så är öjla nästur bak nu och tar få ett hotna nu och tar bollen bara tvärstången i Johannen. Men hetta man prövar det så där och ser att spaltarna låter nu helt som det in 4 och så är det Einar han fluktar mot Malmö men vi så inne av Malmö. Ja, det här ännu så finns för på sur här i förra. Ja, det har haft Malmö och att nu kan vi se att det här är så kombination hotnaspars och diagonalt åter i fält här Einar stände vänsterbein och fluktar och fick kanske inte så öle gott räcker inte så väl som man kunde huxa sig men åter är en öle god stöva. Ja, så Malmö lägger runt och har flera och vi ska lägga har haft ska man säga flera ja. Alltså Augustus är 2 helt stor Malmö lägger till Runar Skinkar det sista vi så ger det är ju ganska utdokumenterat inlägg ur vänstre som lätt inlägg som detter och lyckas som Ivletter vet inte om Elias Luika för fingrar någon sån för ut till Hotnarsparsker. Ja. Men alltså Runar Skinkar 2 kämpe Malmö lägger som där borde skåra och Musiska lägaren här har väl haft omkring trät plus den helt stora från han 11 meter här som räcker Starbjörkar från Laval så att det är så kunde vi stå kunde vi en helt annan än under nu men ja det är en utmärkskardester och här över neck för Malmö lägger 8-0 ändå speklar inte halt det lyckas som han aktiviteten som vi är framme för bauen Malmö så helter hetta sig eller för sättning har lägger Lujas bara center för Lujas så kanske umynda man annan och normal kommer att säga ta mak om men alltså 8-0 till Viking mot NSUI. Och vi har hållit här och stäcka nu en löte och komma efter ta och spelarna är ju av Vötland efter. Och så ser det vad det lutar på. Ja, tack för det. Ja. Här är Roline och Vötland klar affära under 17 halvlek och just i här löte Brukslei Alex Trolai domaren 17 halvlek och igång. Det är 8-0 till Viking, ja. Och det kunde vara mängdslukt på vägar. En underhållande och händiga ryggar för i halvlekar vi flera halvon och jag syns mer än bara halvon Malmö-läkon på vägar men ett mål är det som skiljer parstanar. Och det är alltså 1-0 till Viking och målet kört Adesina Laval i 12 minuter. Och nu halt det är center av Verti och i Elnon som kom nu men vi sitter torr inne så jag ska inte kunna se det men onkel glien av Vötlen men det är ganska inte när vi det att Vötlen är att för torr rilla för vatten eller vad han är men är det fruktlåt alltid så jag fletchen blackdran och Myra än det kanske har gjort för det läge. Och så är inkastlet NSOI och tar vi det till högre med igen Tobias tar det och Vikingarna kommer under bollen och kör han ut av några meter främre av Vötland. Det var ett nytt inkast till NSOI. Fram i halva Egnar i halva. Och Tobias Vittus Olsen sänder så bollen över av Vikingsalvarna här Erling Jakobsen först honom. Bollen ändrar till Paul Johansen men nu är kappen kommer där bollen kvar färran ännu så gärna på han. Adolf Fridsberg till Paul Johansen Justinsen. Kör bollen Alex Brasser. Och så kommer han kors ja. Och hade det av sådär alltså tar då kommer vi ska man säga illen första så och det var väl läst som hände då han Jörgen i förra förra gårst. Ja, hade Jacko TV lite bara Atla Gregersen som fick alltså drilt men han är av faden efter. Ja, men hatta kommer out av tekniken inte. Nej, no go. Det är ofta bollen för längt och så har den stämt för att man nu checkar på det. Ja. Men det visst man kör det in vid bollen så är det som trubbel kvar. Ja. Ser man nu rinkast över. Frispark till Viking och Mine och Viking Salvene. Och domaren varskar kvar där om att inte dra alla i halvtid han säger. Men det är några tullar för att dra landet utla. Det är akkurat börja spela efter här sätten hålla igen. Och så där Lava snäger bollen i hörnan helt under bröstlinjen så ännu så gör någon Malmö ute över till Jan. Och till Summer Rekvi Hansen som alltså bjärgar en bröstpark i förra läget. Och så är också mål kommer ära Sten Skiljevic för väl Maria. Här kommer så utspelet.
från Malmannen. Så lycka till att Soringar har lagt sig 8 nu mot Våmannen. Här är det Jan Ellingsgård, Paul Johannes, Einar. Och Jan lägger han åter till Malmannen. Till Bo Eilsson som har lagt Sorjalie och 8 mot Norrköping Väster. Han är en ordentlig styrman och ska en riktig mål. Ja, skott näck mål, ja. Och ett namn förpliktar väl alla utsindra. Det är väl Pappa kan så att det väl att finna mäskan här. Ja, bägge får handboll. Ja. Egil Steintorsson. Här är det Einar, Skype-sending till så det var ner. Karl Löchen touches sig efter bollen, men bollen ändrar till Salva Vattnamar. Reiner här höger med in, färdig på bollen vi ser. Och här är det Vikingarna som Reina att varvaita truste här och en så i halvan och till Salva Vattnamar som färdig strax fram efter i högra söje och det ända vi har bollen vill tackla vi ut av vatten till inkast. Vikingar har inkast. Och det är längt, det är väl Gers som ska in och kasta. Ja, är det. Atle från vi, Erling efter. Och det är så vitt av Västeramalle. Ut emot till Stora Bön och här den och blir loje av ungfalt med manna ett lagsåret och i G-festivalen blir skåtna gångt. Det är ju bara hinner med i vägen. Här är det Jan Ellingsgård nickar bollen ner i svörren. Vikingarna vinner åter. Och Gerstle in 4 och botten blir så skall över från Benjamin men han färdig kört det smättla här snäck folk utan om och till 24 så botten ändrar till Malmannen som är utvattande spel ut i högre söje och så Paul Johannes för fjärde botten ser det fjärde och han priggar den väl för sig framåt till Adnan Fridsberg och så kommer alltid hans Jörgen i mitten och räkvat han och spela och här är så blir det lätt inkast till NSO också framåt i högre med tar det tidjebana vägen till Tobias. Han glyr sig inte där och ränner så bollen uppåt där. Lägger han så till Karl Löchen. Karl utåt till Tobias. Barer, höger med. Barer Hansen sitter fyra fram efter. Och färran uppfra och in 4. Fra Benjaminsen center där. Tar bollen ner. Center han om alla mina. Jan Ellingsgård känner så. Hötte ont rand. Bollen kommer väl för fötterna och Einar Trendajek. Så lytter han bollen vänster med in 4. Hans Jörgen halvtid. Nej, Atle är det. Hötte under bollen. Ännu så gärna vinner natter. Karl till Einar. Och väl in 4 vänster med igen. Och här är Hecka så att här brakta är så. Och för annar en Clement Olsen. Ett klassiskt mål känner så i. Och det var Einar Trendajek som kom in här och i desnon och i förra halvlek. Ett snökt inlägg från honom. Diagonalt snärande in 4. Och man sa att Aren hetta för ända vi hästen här. Vi handlar stång. Stack han sig upp. Clement Olsen, nickar han ett gott mål, Johannes. Ja, supermål. Och det var ganska nämnt via Clement. Nej, att han kommer in här. Einar kommer in av vänstra kant. Att han är mer stöjar Jan Ellingsgård Eisen spalt i Fugla för vänstra kant. Men hin är ganska och alla hos personen till bättre. Och ett perfekt inlägg. Halt vi tatt vi ut vid syllen här. Och så kommer han halt över om. Och det är inte chans att målmanager när han bollen här. Men så är Clement här i öjliga gåvar stöv och öjliga gott mål. Ja, 1-1 och vi går till nu och det är ju en helt annan stöva än att Åtali ständigt till affära vid Trimonstigen och standard där till att vi är en stig som är, men detta gör så till att Distren blir också spännande nu och kvar kanske parsten för att lägga Mara 4 att vinna, eller om andra parten kanske för att vara nökter vi ett urslut som är det här och vad hade Johannes? Ja, men alltså det som är alltså och vi stövan och i klacksug är som monera så trycker vi att Berlin kunde leva vi just nu jaunlaisen där. Men alltså hiven natter squish efter öllna att mölla sig där. Så bara spårning kvärdalin hur mer ska man säga orska till affäret i rövra. Men det hade Ronald ska ganska börja bättre i Örnhållage är mer arkengande. Och Einar center han åter fram efter här och här röcker så Clement inte upp bättre någon men det ser ut som Einar ja, han ringer väl här allin så då. Ja, och det är väl en sportskommentatorn det är väl det att komma inte från vi och så häver han så här så man kallar sig inläggen som ligger otroliga väl. Gott spel här, Chabet och väl fixt vi hallen och så ettnast det här går små spel så de också väl men här kommer så Erling Jakobsen och räcker upp här så Timon Gole
Nej, tror han tar man blå, vi skulle till sig ett grön. Och här för Filip Georgievic. Vi dans späntar all framåt till vattnen. Släpper så över botten ut i söjorna till Laval. Han får sko och han får några frispark till att få en inkast där. Ja, men annars är det hur att säga i mån till stövna som är annars i toppen av allt. Så är det ju väl för spänningen för det neutrala så är det ju det bästa ganska Runarsinga vunnit. Ja. Så heter blir ju inte tatt här i mitt 3 överste så vet jag att hoppar och jag såg en här så vi kostar vi att organisatorisk i söndags, ja. Alltså det kunde bli mer spännande men så att sista mål är ju kommit snart för en sån till säkert visst. Nej, och målen kommer är stanna nu är kommer ju Fokla för här vi just väl Maria. Så där Salve väl för det. Och nu är Jan Läker i Fokla för det. Och där Georgievic missar bollen, han får inte frisparks. Här är målet Janne så nu ska där kanske bära köttet och omställningen ner. Klamet lägger nej, inte no go sending från honom. Här kommer Salve i mitten. Så är det Lava och så är det Salve. Fotfera Atlanven och så blir han tacklar där och det är som har varit en så utleverar. Okej så tackling där. Vet jag kanske. Eller kanske. Eller kanske inte. Ja. Jo, han med ganska Salve renner igen, ska man säga en standardman. Ja. Vet inte om väl lägger en flott så i ska man säga i rennebanan så kommer det stå över någon. Men här kommer det gå sändning framåt och Lava var bara centimeter från pricken i nätet. Så det går sändning från Salva och går räddning från Lava. Einar. Karl. Och Beethoven. Så där Barer Hansen. Karl Löchen. Barer Hansen, Karl Löchen. Tobias. Ja, och här är det alltså ett nu i Sörpegeri och jag hade en så gärna fick blå baton att här är att ju alla på och så är det Atton Frisberg men skall skott det like vad det är ätsöknen alltså skott runt en John är inte särskilt gå men det teach för mer än så gärna kommer det läge. Ja, bättre ju alltid alltså mig väl så Vikings kanske blir en Örnhall inte vara så ska man säga så kompakt som man ganska vara Atlant för halvlek och det blir bättre plats där och sin kunde ha bättre tål vid botten nästan och ja, kommer ju jag sjön hampeligaste över sån. Inte så vet men allikevel så är Lav öjligt att vi har en fantastisk sändning från själva i vänstersida till att vara förra bollen en så räck ja. Så att det har väl haft en så rymliga möjlighet i tarrstövn här. Men kanske inte tattar nu ända ganska väl i för att jag kanske att förnämma sig av att vi ska lägga den våre att checka stövn. Det har inte att där i samma mån här nu. Ja, här är så en kast och så blir frispark in i brosthajnon till NS och igen vi då spalt igen är 12 minuter nu och i 17:30 och här är alltså NS och i Sverige åter och stövan är Jan Läker 1-1 här i Sarpegeri. Och NS och har frispark som Malmören ser ut för att ta. Och han tar det stått till Jan Ellenskort. Räcker vi bollen här räknar halva. Lägger han sig ut i syna här till Einar. Och vi ser Karl Löchen lägger också att leva kvart i uppspel någon. Nästan som han attast med ören. Och stannar i urgångsstöv ja mina. Att det lika väl i spel och kör och skickar att på mig värden komma upp rätt så tycker Jan helt ut i hästar så inne och Per i högre och så som Karl Åman och så ska så lyckas som ska man sätta spelet kör och skickar och byggspelet här. Och här så jag vill bara Hansen ut i vänster så igen. Räcker vi bollen Narskas Brostein och lite väl en 4 och kvar den in och täcker sälja Hannos skalla bollen tur att Brostein bollen kommer in åter och så ut åter och Salver här och Pauli Hannes är här. När det står med bollen och vi kan få han men missan ut av vatten och över inkast än så. Men jag vi såg ju Myra ska man säga Ronald Singer och Wiching och halven kanske kört ju för alla Myra ska man säga stövot alltså att klara att hålla bollen bättre syna likar och klara lägga trust ut ta i in så vinna bollen alltså att det tar större mån är styrande här och hålla det kanske var för. Men så är det att höra Jan det stablet det marginaler vi kanske snacka om men det ser bättre ut för Ronald Singer nu än det kanske gör det för alla. Ja, och så är det här med Jonvatlen. Laval för att stäva bollen. Lägger han fra sig ut ett all bollen som ligger 18 för Andreas Lav och för Tav och Tav till inkastlen så vi.
Einar Trøndagjek til Beethoven Hansen. Norska Smine. Så det är öliga plats att spela. Ja. Inte de så. Adnan Fridsberg. Sneier hinvei nå. Lukka som han er vinstrabanter og Hei Kaus Stefan alt om han etter høyre megen og så driver han lukka som inn etter. Han er jo bolten atter nå. Spiller stått til Clement. Clement vil ikke noen til måtlagarna. Og så en god sending og en god redning her til NSOI, men Atle Gregersen i vetjen for Petra Bottnon. Hans Jakobsen venstre bakgrunn for han. Long sending i hinna halvana Johanon. Og Sølve fer han nå. Sølve, vi hadde han tog med tvær spillere her, Heo Botten Kjasser. For lagt han fra seg til Filip Djordjevic. Filip er fra Benjaminsen her, leter han bolten, fra vi atter ut i søgene. Hennes kom fra litt, så bolten høyt fram i Brostein. Andreas Laver etter noen malmerne er ute, og ja, han fer nok hei nok finner frøyspark om Drøtlungston GT. Han är där, hever han och ja, jag vet inte om Lava George så eller nej, men det är bara det att han har touchat sig så öde och inte skriver till Lava han för short jag fattar det där. Men det är ofta så att man får ganska akkurat som jag syns inte mail kan man säga. Det säger man väl ofta. Just 15 minuter för när det sätter halvlek. Jan lägger rätt och så färda Witchingen stå på bollen till Salve Vattamar han snäger right now över det fältet. Här är frispark till Witchingen en goare stöve bint utanför Brostein och ja, akkurat det är som Ronald Singer gjorde i förra laget här där kommer en Skype Elring av liksom som sista trinch när till Salva Hasförn åter och tar åter här så jag en pura vanvettig Skype Elring kommer här och sätter ska man säga en så li under trust och var så helt i att han fick ganska skumpa bort till vänster eller Valvar i öle går stöv gott något sin spux men färs och frispark här och det är absolut ska man säga skottmål. Detta är en god stöva så vet jag kvar jag skyttar där här till att ja, Hannes vinstra bein, Sølve högra bein, så det är så hittar det ska mur ständer och mur täcka väl den närmast så välja där om det ska på muren därför ett ganska krafta men och så han så registenter så cirka mitt i målen någon så att det är möjliga ner till om så till båda sidor. Ja. Hej Sonny Olsen var här. Ja. Så heter kanske vara något spännande. Men det kan vara några andra då resten. Ja, det så vi har resten sett något. Det var Hans Jakobsen. Han skjuter bant i Mangaren och är för ska han rätta till och Mangaren är resten 4 och det är ganska Beethoven som är 4 till han lukkar som mister luften här och men så för en så gärna själv mot alla. Men så brukslar domar nu dottet 2 och guldkort till Lava. Men annars lyckas Beethoven blev vi lite här uppe men domaren har ju varnaste halvtid ett land. Ja, han fick sig skottet från henne och så här och han stod i muren där. Ja. Och så fick Lava guldkort här för en närmast mot kläm till kort där. Så för domaren i Bravita hur var det vi Beethoven som hever kanskje finne bolten når han meint av seg, og han kallar av bunchen om å få folk inn at hjelpe på han. Her er halver time etter av Desnon, og her stender av Jøvnon 1-1, og är det inte Kavilja linje eller det är ganska bra inte Ivas Roma skulle för efter 8 eller ja på det till en stövn som kanske uppständer så ta vad den. Men så jag stövn jag själva är frisparktion eller gå här men så att han jag skulle vara spel från Ronaldsson där eller uppspela bant i ben jag själva som så väl fällde bant åt för här och det som säger att han har Laval han ser det ganska stort snack för han har Laval till sina vänster kunde lagt den där så Laval runt in och i banan stegen allt in i banan och jag kunde komma till en väldigt möjlighet akkurat för när men så snack för av ben just själva akkurat för när och han också träck för boys och skott. Every chief skott så ganska tar man så väl lazy till vänster. Och nu en halv timme mer efter så kan vi kanske bara helt stått nämna hur så var det där stanna. Alltså i Klaxvik hade så inte hört om flera mål så 3-0 till B63 mot KA och det mest avantagande stövande i det också. Och i Fogla för fratte vi det att fullföringar hade jauna så här ständer 1-1 mellan UIF och 06 Väster och betalt i Ursore att här hade Felix Liv Ursore hade lagt sig 8-2-1 mot 06 Väster. Och i Havn är 1-1 mellan HP och Skala. Maglarna? Nej. Här är det. Ja, jag huxar mig sen stövan som är här. Vi heter Örsted men så är det inte så illa att Klaxvik. Alltså betyder det ju öarna vi Montla Virgin kanske vunnit så kan vi trustig. Ja, det är det. Och för Ronald säkert ena steg här är okej så är det stadigt syndrom topp men inte så näck som det så utla komma bliva var en Disney blir i det. Och Chohape och fjärde plats är 1-1 inte nöktande sällan uta och i Sorjali i Valhalla där vi en säker om den blue så läs. Men på en och en halv timme efter en och några mål för kanske komma att träna vid 2 så ja. Så är det här börjar åter
Och ännu så gärna här ju alltid Tobias som ränner bra jag någon högre med men det gick inte. Georgievic var kommit alla vägen åter och vann Lucas som värje eller rökte värje sättningen till Ludareisen här. Salve Vatnamar i bollen och spelarna stått åter till Elias Malnon. Så det är Erling Jakobsen. Och åter till Salva. Så det är Atle Gregersen. Och Atle spelar det verkar som ganska synter av ferien i färden i spelen och att så smått läxt en till annan frier i spelarna om att okej, hade ju varit nilt ett och också. Ja, och akkurat ska man ta ett barn så kanske eller trimon och så missa allt som det är. Det är inte så jag ser inte Ivan kan man säga och kanske bara Lina. Vi vet inte så att det är helt stor målmöjligheter, vi vet inte så att det spänte stövnar som kanske har varit så i 16 minuter och kvarten Lina. Så det är mer så okej. Vi vet kvar vi är ju lödn ja och så spårning hur vill jag vi färda att smätter att det snur. Och det viskar lite synter. Mer kanske bromsen och spiten som eller mot till fyra hållar. Ja, jag vet helt jag kunde gå så det var rättliga det kommer man eller kan det var inte kanske inte väl ordentligt här än vi gör men så vill det som sagt det kan brytas på så oj det står då igen. Och så gärna missa bollen, vi kan få han och egna halva så vi ut till Gerst framåt till Laval. Och så räknar vi bollen här och högra vanje och så lägger han bollen väl in i bröststegen och här ligger Lava. Kommer glöjande här, skrejande efter bollen och efter hesa för är han ägvliga stått från att få att han under bollen. Så då vi ännu så gärna efter Paul Johannes till Adnan Fredriksberg. Einar Trønderjek. Och kanske Einar stått till Jan Ellenskart. Jan Iverom till Tobias Olsen. För Omina vid bollen nu. Och spelar så glöjer att med där och så får vi chingana ran till Salve Vatnamar. Spelar han ut i högra bord till Gerst Hansen, Gerst narskast Mina vid bollen. Och sen är det Atle Gregersen. Atle Vojaren till Erling Jakobsen. Narskast Mina. Så en sändning fram i högra hörn här Laval för rätt som man kan möjliga över få. Jag hade det som fly i färdig center av spelen. Jag måste säga och det är inte att Line kanske spela på att trycka att det akkurat att det förutsätter nu istället för att spela kanske innan minus och så får vänt spela någon här så spelar man ganska lätt att Ötjo hoppar på Laval eller vad det är som är kanske kan vinna bollen. Så man satsar mer på att vinna Ötjo helt enkelt kanske broderas fram. Ja. Så det kanske mindre risk ut ja. Och nu är sättning håller håll igen. I alltid 22 minuter farner och här är alltså 1-1 och i Göte. Och det väl alla ärastan i Östny och Maria du är välkomna liksom att ta en runt att liksom en runt för och vita kvätt. Ta temperaturen i hindes någon Östny. Men här är center Lindlet på nu vill det säga. Och här är så inkast till Wojcink. Atle Gregersen rackar sig ett bollen. Salve Vatnamar. Så är Gerskom från vi Atle backlinna och så en fyra. Atle Erling Jakobsen. Och Atle kom från vi hällde sig här uppe i vänstermejen. Hannes Jakobsen. Så är Salve. Kommer det skott nu? Ett fint skott. Malmar touchar sig till bollen och väljer fyra. Att det var en lösning då. Ja, fin run för Salve. Och Salve är väl alltid onkesten i det här som stövnar. Det går stövnar är han är släkt väck tar jag. Nej, akkurat. Han är arkitekten ganska så att man är bitcher. Kan det en bitcher för en glock. Så är inkast till Wojcink Hannes. Och tar släppa spela bollen vad gör in i bröststenen så för Einar Kall och här är Hadnarspark ganska nu. Ja. Sätter spänta stöver ja, kanske Wojcik akkurat inte sista lötning här very men för att lägga av strusta Aron av Skinkara. Och jag vet helt som Wojcik är 8 lia som ska röna kanske färdigt rötterna att det är inte möjligt till att ta frost från Koi. Har det trustigt snack om så är det så. Hadnarspark alltid det Salve. Högt in 4. Och tar får Charlotte Tamerald av stöven in i bröststenen. Botten för Obeloft. Kemenier in i samma bröststegen. Och här är Georgievic. Strujest om botten. Först bollen från sig. Så väl in 4. Malmar kommer ut för han. Inte ordentliga men i RS efter hevrarna. Längt utspark. Hans Jörgen högt under bollen. Så får han ännu så gärna han. Barer. Kör bollen nära längt från sig. Men han får pricka han från sig. Så är det Adnan Fredriksberg. Adnan räcker sig inte in efter.
Bojer kanskje til Falche, Karl til Einar. Einar snära bollen högt in fyra. Och ja, Malmö kommer lite man har en Erlinge. Så hade det inte finns frispark för det vi känn ännu så gör gakt nu till hästa stone där. Nej, akkurat. Och så en boll som trillar ut här till någon till en kast. Och NSO ger så en kast, Mr. Main. Fra Benjaminsen. Och Malmören Ferran. Jan Ellingsgård. Framme det till Clement. Ja, det är fantastiskt väl för Erling som kommer att tror jag. Han är vänder real Lucas som och så klarar han att komma att tror jag. Betuel. Paul Janus Betuel. Fra Benjaminsen. Här är Rennikar åt honom man. Salve, Mr. Main. Ferra släpper, ja, och så vill Nöjstatna. Ja, men det har nog varit på djura stöden. Det är ganska utmärkt. Kärnan från Bois och hövra möjlighet att inlägga. Här är en tvär vujika läkare inne vid här. Då. Men är det, jag alltid, det är ganska mer vujika akkurat i löten. Jag är ganska runa sig av fyrre parst av Örnhållet. Jag syns inte mer. Och jag alltid, vujika har klarat tröstar liksom rätt sig. Ja. Salve tycker ni hade någon spark. Så är han möjligt. Oj. Ja, han ska mittlen kanske en tojande. Alltså, jag hade det var viktigt. Ja. Så är det att Salve på spel in i bröstan. Och skjuter om man är färdig med här lyckas en Viking av vattnen. Och så får ända så gärna mot all upp. Bara vänster main. Och inte så populär här. Det är ganska lyckligt att en spelare lite men till upp till domaren. Ja. Men det alltså det som bara väl huxar det är vad kan ha bollen där ligger men jag vet att sjutton spelaren som ligger där och tar spela och gör det och så vill han bara göra det samma men det är ju smart att man kommer härifrån nästan bylights va. Men är det väl en sån kämpemöjlighet för en goar omställning till runda sig där men jag vet inte hur det är för att Lars Jörgen eller vad det är för bollen på Asia ja. Nej, det känns ju hur det ligger. Jag såg ju ju att det är Philip, va? George. Ja, Philip, ja. Ser ut lite och vi kronjuvelen John där, han finns ju. Ja, men det är lordet. Ja, det tror vi helt. De tar är ro 17,5 timmar färna. Så tärför ja, blå. Har du 4-0 klaxor? 4-0 Klaxvik. Ska ni hålla vi. Så här var en stackare nu så här var han akkurat mot lagt av 13 tror jag att de står. Ja, men det är en så som har ett inkast till hotna här var där. Karl är färdig att ta det. Och Philip George vill ju nog tom i första syfte. Så man där får han. Får grej om han ska linna till ett långt annars ska in för han. Hotna sparkar kommer här. Han får inte skallan mot målen. Han får om han i hitbordet och ut. Ja. Ja. På 6:30 vi i Hoppla och i Klaxvik där.
Ja, och här kommer inkast till NSOI och botten gånger hade varit nej, han får bara ut ja, och en nytt spark var det slut. 3 spark uppe i slant till NSOI. Och så ett hatna som ligger mot hinnar. Nu skulle vi lämna Kai och finns ju mål annars. 4-1 Klaxvik. Alberta Dos som sitter i bunchen under förra halvlek skorar för Kai. Annars Anju Brøyting är det stanna. Man onkel Klaxing är dröm om MP, Elvems. Ja. Så ska det vara nu. Ja. Men det var nu ta. Ja, det var det förra målet där fick på en kvarter lockshort. Så där Salve Vattnamar, Narskas Brosteinon, pricka bollen vidare till Filip. Filip kom in efter. Det var ju värre så. Och så är det Salve och Hans Jakobsen och Salve. Väl in 4 men Anchen rockar efter någon normal med fick han. Halver time färden skulle jag säga och ett kvarter efter. Så renner den så i. Här är Otton Fredsberger på spel med Erling Jakobsen. Tar i hotnantökon. Erling tycks att det var tämligt att stövna. Och bollen är inte vid ute. Vucin kan ha en. Missar han. Otton färden efter nu. Så blir det inkast. Ja. Och här kommer inkastet. Clement. Och Otne. Så högt in 4, men ja. Här är det kvarter efter oss när det snön och här ständer och gör någon 1-1 och vi har inte haft stora målmöjligheter nu lunch. Jag hade vi kunnat se att det är inte så öjligande intensivt alltid som behöver. Nej, det är vi stövan är hon är till halvt ut jag bara lynes Janna ner. Och så också vägna är det alla Luis inte vi intensitet någon är Rona ska ha haft några hotna spark och några stöver och så. Ja, här var det Atle Gregersen som lägger bollen Atle Malman och Clement var liksom i mitten men han fick inte för tror honom. Inkast lämnar så i vänster mejen och här är Einar kommer fram att kasta. Han i vad som ska ta ett kött inkast till han ska jag vet inte han får spela att kasta. Nu kommer det till Paul Janus. Paul Janus har så bollen här spelar en sån trånkon och öche här. Bäge Guller och Ljosa Gröner och Lava för att stäva bollen och så är det bara vi fått lära för om man efter. Jan Ellenskort för Jan. Och en ordentlig tackling med Jan fick mer elten in. Och kan se domaren. Ops. Gott kort till Lava. Ja, så han är rätt Anna. Okej, så är Andreas Lau Olsen utvuster. Han fer här i höger så jag kör bollen oj så långt fra sig. Jan kommer här och är ganska fri av bollen och Lava blägas ner och i tacklingen och det som domar med om här till att det vi är inte i linje att hon är ganska uppfra och det är farligt spel så det går kort men han ser och går vinna toft han ständer ju så eller vad placera så vi switchar short det kan men det bara något som vi kan halva med rockna ut att det var det som hände att det inte bara framme för skulden i reisen ut så Ronaldinho här inte switcha så illa väl och så Erik den reisen här fucking blomma här och tar utsyn. Ja. Men nu är stövan väl att lite synd bright. Ronaldinho som ligger lugen att han för på 8 linje. Nu 8 tar är sett ska man skruva alla skruvarna som är nere och pröva för att säkert och kunna inhämta i sig stigen i mot till KOI och Ronaldinho. Nej, Goodman. Men alltså i allt man nu ser så näkt över senaste på att det är inte 4 månader över fler spelare. Nej, men det alltså ja nummer är så. Det är ju som kunde där. Det så en utmärkande det nu kvalitet här Frankland och England spalt och det var 2-2 och så spelade fransmännen att ta Tudgemen vi ta med personal en hålla så det var näck bättre då var där och vunnit det till lötna. Ja, vi har väl två dömer om något mot ett som var klara att ska man säga vända det. Ja, det är som är. Låt här färden säga. Ja.
Så är 5-1 ser jag där. Han kommer in, ja. Så är den så i. Och man ja, här var en tackling här av botten och det blev hotna spark efter till. Ja, han kom. En så i. Eller gott där. Ja, så nu tycker vi körde på att här MP-effekterna här för halv 5 så. Nej, det var inte det. Det enda är 6-5. Ja, det enda 6-5, ja. Utskifting. Utskifting är det efter Jansson. Hade Jansson för en tackling. Jag vet inte om det kraft. Här han omgång efter nu. Ja, jag vet inte om det kraft. Ja, det blir mycket bara vägen, ja. Ja, det är skärnaka. Nej, allvarligt. Man kan vara en kraftig kramp ganska. Det vet jag. Det fiber ganska. Ja, jag vet så det blir om utskifting på ena med krampa det blev nog det kunna inte ränna alltså men för så det sträckt. Nej, jag vant att det var en några stretcher eller här har vi några stretcher det betyder att det var några minuter lagt det trätt till i bestyr. Här touch minuter efter av vanliga lagt i Sarpegere och här är framvis. Ett och här är lite stäcker till Jan Elskort. Ja, nu då så fått natten man haltar. Kan där en fiber backside där nog ganska. Han helt helt de backlär i la så läs. Det är ofta vi ser en fiber som mest då så är det inte snack om att det är inte här ändå inte men det är också mer som en krampe men alla är det där. Affär har kommer ju öle väl jukt den där kommer gå stå och bli så tacklar och det harsta. Kan det vara att det är en smäll över här så. Så skulle där sända en annan in och han ständer klar vid sydlinjerna och han är nummer 16 och han heter Jan Benjaminsen. Ja, och han ska så spela mot en Kjellman så han är ju inte okänd vi har kommit in och kanske Jeremon, ja. Ja, så spännande om han ser ut som på att det blir. Ja. Vad är det från vi är till han? Ja, nu är det. Tisch och kan jag Sven känna slags. Nå, här var en så gärna där Fink sent in 4 och Fink skallar sig inte på normalt men det blev unga i Orkland. Spännande, det var mycket. Ja, Watching är hållt ut sin guys till väl Hans Jörgen som ska ut han har gått kort där snart med sig man att rätta. Alltså nu ger det ju det ser ut det kommer där. Ja, kommer centrar. Nej, det där kan alla bara ut. Det var Adesina Laval som kom ut. Så är det mer för att Bendoma. Ja, bevar det bestående, ja. Ja. Att måste. Men så ju han Gunnar ju är kom in eller han är ju för vi ska måla. Ja. Han är en spelare mittbackspelare som kan rända för Lucas minne fält och vara farlig bredvid vi hade ju och fått i annars. Ja, men annars som sagt sportstren är börjar över här i dag och i Tamadisno som alla börjar klockan 3 därför att stittast och här är det så en 8 minuter efter av vanliga lag 2 plus att läsa och här är Jan Laker 1-1 och till Washington som har bollen nu och på alla belä ända så gärna komma i mitten men missa bollen efter det hinner lägga trust nu och arbeta sig fram mot Brostein och in i Brostein så NSOI och här är Jean de Salvi på här Frau i på och så ända där vi att Paul Hannes som har på Frau Benjamin för han åter räcker på bollen in i Brostein snarare så centrum vidare och så är det Gruljan några spelare med bollen och tar skiftast om man och nu är det Filip Georgievic som krackte han till sen fick han räcker vi bollen om man i Brostein ut att Brostein och så är det själva sänder han mot Malmö och Malmö för han. Ja, inledningen kanske jag vill inte ska man checka en gång i Örnala så li för tatt på mål så som räcker vi för sätt haft trubbelagar ut dem i hövla. Men tanken är själva kanske spela helt att rum och så var bollen 4 men lika för tatt på mål som räcker vi räcker väl upp och längt upp isne och för så kan man säga och kommer ut och det blir inte trubbelagar i hövla alltså det. Ja, och så är det NSOI. Här var bollen av mina. Tobias som är vänster med nu. Och Adnan Fridsberg missar bollen av Bushing-salvene och här är det så Gunnar Vattnamer som författar bollen under först söfte han stöker ut av att det var inkast som Adnan Fridsberg teker Araka eller Barer Hansen var där. Barer till Per Langkort, så det Karl Löchen, så det Tobias Olsen. För Romina vinner här ut i vänster sida, Stagra spelar stort fra sig till Paul Hannes. Paul Hannes åter till Tobias och tar bara syna mittlen och så åter till Karl. Karl sänder så bollen det gör höger med in Per Langkort. Och Per häver så mittlanda åttna framför sig, lätter hon bollen, åttna räcker bollen, prickar så till nästa man som var Jan Benjaminsen som kom in i Janne. Ända så gärna spelar sig på bollen nu. Här vann också Lanchen, Karl Löchen och i vänster så till Tobias, långt ut i bordet till Einar att till Tobias. 5 minuter efter av vanliga lagtøy, 1-1 här i Sarpegere mellan Viking och NSOI. Så är det högre med igen, Per Langkart i bollen.
Så stack bollen fyra fötterna av motparten och Georgievic sätter fer och han släpper i mitten två motläggare vid bollen reker framvis stackar så och häver möjligheter han häver då skott han ränar snöda ena för 13 narkas prosta nu måste skott för att komma ett land han blev via räcka vid bollen Gunnar Vattnaberg så missade han och så var det kanske en hand där av bollen men damer lite inte visste komma och bollen blev så center om man hinner halvarna här för Erling Kvätter om bollen kommer vi fotlar för fram efter vänster med vi någon ränar få nytt alla på län sammanspel vi Salva och så hade jag till om att vara ett hotna spark men jag hade ändå så gärna få akkurat Kvätter bollen Arnon över 8-4 han var ute men ja ja, men undrar mig stöven i Arnar Filip hever han hever en två ganska trutja möjligheter att röjna längskott ja men för så chappande i höger så ju att det blir pura möjligt att göra några vi bollen då att det är ett mål på till det här mål utnyttja det är ska man säga undertal vi fällt ja att och alltså det hade Laxe lyckas som också Atalia för välja att det är hemma eller det är ena steg hem. Och Malik kommer ju låta landa och körs väl Maria. No. Ja, vi tar det till att Skala har lagt sig 8 och i havn mot Rape. Och så är det en utsak fram att mal någon här. Så en så gärna på så bollen visar. Sända så bollen fram till Adnan Fredriksberg han är rängstader. Oj, att det var lite, men det alltid att det var läge att det var öjla lite. Han skulle kanske boja färre fram om millinjen här. Alltså han är helt han är akkurat skriven men eller så i vägnas. Och är bestämmer 8 och vi får klara och till bad news ja och ja. Ja, det är ordentligt. Utskiftning är det såna. Hans Paul Samuelsson kommer in för Hans Jörgen Joros ja. Och en så skiftar resten ut för Betwell och in kommer Peter Knudsen. Ja. Kanske mer offensiv utskiftning är ju hon. Jag står ju att jag var ju där där isen där Hans Paul kommer in i mot Jörgen och mer offensiv och det samma vi kanske Peter Knudsen här där. Han kan göra månen ner så sist lötna. Inte där kan han spela i isen. Atle Gregersen tar frisparken, sänder bollen fram och i Brostheim här för han ut till målspark. 2 minuter efter. 1-1. Ja, och till en så som Röner och bollen är 28 Fredriksberg startar kan miskas och Witchings halvan prickar bollen in här ute i borre och här Röner så bara att ränna bollen upp men Witching kan få sparka bollen ut av bollen där blir inkast som är tidigt och så kommer bollen väl in 4 och kvar ska han ut ur Brostein och till Witching kan en så gärna få han åter här var han här utanför Brostein och till Per Langård som lägger han ut till Tobias så högt in i Brostein och så snäger han bollen vi hade någon han själver Paul Johannes atlejan till Clement men här störst ungen Vandastöva och i stegen färra där några helga och ikvan annan här av Mien och Bayer för ilt och bollen vill så center om man efter mot Witchings Brostein här ständer Gert Hansen och expederar han iver att det hinna halvorna och uthav till inkast till NSOI. Ja, nu stöttes det kvar igen, 1 minut kanske efter och så får jag att så jag kvart lagt vid att trät och detta luktar av en janlägga. Jag halta lukas med att bara parstar till just inte onökter vid stövna. Nej, helt att jag helt inte att den utvisningen alltså Ronaldsjungar har kanske haft bollen månad mer men där har inte vi namn det var skapat något som helst. Så är det ändå så gärna Peter Knudsen färdig att hemma hålla bollen och Gert Ferran så. Han är så mycket crushed att han får helt inte just när skilla gott vända bollen ändå så gärna på natter. Och det är så Paul Johannes som är han nu spelar stått till Tobias. Och vad händer? Tobias centran att gör Ivrom. Per Langård. Hever man visar höger mejen och till något barer. Så är det 8 Fredriksberg att gör Ivrom till Tobias.
Ja, det så gärna som jag har också nästa spela att fram här, men allt framman för ja. Det vill ju köra farligt. Allt framman för vi ska ha bara synt valt det. Okej, då han som en airjocken här nu och nu väljer vi eller hålla vi det så är tar väck från Malmö och tur rättnas full väl och faktiskt och i perioden vi tog mannen så är en stöve här som Filip för dribbland här nu i flyer för en över möjliga att röna sig mot Malmö men färs på John då men annars inte väl jag ska man säga farligt vanda med stöven i över det säger så slötna och sen har lag blev var inte eller inte han blev näkt hemar och men underhållande en ganska förvärrat det var faktiskt punchspel näck för Malmö lagar så att det blir inte mer ska man säga täppt för då. Ja, jag sa inte när Schelte kom upp här. Men tar man från världen ut i halvtid att klockan säger att ungefär in här. Och så juxta vi tog. Och här är jävla grejt. Och nu är det Wichingen ner en go sending från Benjaminsen framåt till Hans Jakobsen. Från vi åter och här så Erling alltid kom fram vi vänster med igen. Men det är inte några ränningar utan boll eller så läs så det är inte ovanta som händer. Men här så kör vi där från Benjaminsen om man kommer köka någon. Här så vi han gamla mannen gick undan och han tog räddningen själv alla vinner in. Och Monte avgörstesten här i Epstelöte. Och fint att man får vilka spelare nekva små och gå sändning. Och så en go sändning från Polly Hannes framåt till Peter Halti och han vill krökter här de har frispark mista läge. Och han tar det kött tar det framvis ganska mer låta stövjer än så gärna Einar lite botten men inte nå väl in för det med för korsning åter hooks igen. Och så hade jag att vid åter så chat Witchingsley som i varje stöve och har Tamarald alla stanna. Så Peter Knudsen om kommer jag här vänster men och Renniker är inte jag någon billägare och han renner med bollen och ska skjuta hem man klarar ut i bollen ändrar för foten och Adnan Fridsberg. Ända så utrust här mot ända nu. Ja men får renner från Peter Province är bara in och hade Erling för ut i Peter skjuter för Erling Jakobsen blockerat och att det kunde bli en öliga gåstöv eller att det var en gåstöv men gott väl spel för Erling Jakobsen och för Björka. Ända så en arbete vi är och så en vanless Archer från Adnan Fridsberg vet inte vad han en gång att live är men det blev en sort skott till också på som Alexander man. Det var en skifting gjort där. Och det är Wichinger som skiftar och det är Hans Jakob Lervik som ska in och Filip Georgievich ut. Ja, det är ganska mer för att få in en gång. Filip arbetar väl. Ja, men det så vi också ganska sitta och insätta det är ganska det att han lite högna löjden upp från brinken nu och ser ganska löjden bättre men annars arbetar inte snacka om raskt. Så kommer 5 tal upp här. Jag vet inte till för en tema där bättre antar jag. 5 minuter lagt det. Ja, och det är säkert passande. Det har varit i min stage och just det där. Ja, 5 minuter efter. Ja, är det någon. Men nu plejer det sig minsta läge 5 minuter. Så det är eka man isen lägger upp för vi. Men en jaunlägger 1-1 och vi har inte haft stora målmöjligheter men det måste vara ju Wichingen och Janne här från Benjaminsen knappt kommer att gå och stöva. Ja, och faktiskt Peter Knudsen är det är faktiskt en god stövan kommer men öliga har gått väl spelare Erling Jakobsen för ner och blockerar skottet så. Men alltså inte vi samt manglar det här ordliga stora chanserna eller så ordliga spänta stövna. Det har vi inte ordliga väl här och gör något läge. Jag helt tydligt att det tar binda 4-0 så jag Wichingen kan ta kan folk åter och så det är inte så här spänta stövnar som hämtar ta i bara pastar vill ju alla upp. Och men till ända så gärna kan kanske är det mera vi har bollen mera nu. Och Polly Hannes över andra minen nu, stått till Karl till Einar. Och Einar räcker så fram efter av Wichingsalvarna, stäcker så han, spelar stått till Polly Hannes vidare, Adnan Fridsberg, ut i högra så igen. Nu knockar väl Ginger ja, bara gå sändningen för det. Och så var Reppi här och jag väntar nästan att han Finkel Lucas som flukta andra bollen mot Malmö men det rycker i shortlen. Jag vet inte var Skyva kalta benet på Polly Hannes som bollen la till så en hösändning en hösändning från Einar in för det. Ja, men stövan Charlotte sig var öliga gås för när Barer Hansen vi bollen och helt det höger så ju gå att till lägga inlägg och knocka fältet är inne i fältet och Charlotte synkarna så där täcka kampen upp där men på hans färs räcker han short lite. Nej, Malspark är till Wichinger och till så tidsen Gunnar Vattnamar och botten ända till Sölva sänder han så frasar till Hans Jakobsen och så där ännu så jätter av botten. Karl Löchen och
här kommer Einar Tröndarjek fram av mina och Bolton till Paul Johannes som är näka mittfyra. Prickar han stått till Clement Atle Paul Johannes. Det gör ut i högra sida. Här är Barer. Och här är Ottne Fredriksberg. Tar Bayer. Reina. Så man här är sin tvär målläggare utan omtar med att spela från Vittamon och Adam Frisberg kommer han langar till och tar på. Han får i nätet. Jag tror han får i så i nätet. NSOI har väl lagt 8 Fredriksberg. Han är langar till. Och bollen sätter i nätet någon. Och här i Evertojen har NSOI lagt 2-1 mot Vikinge. Ja. För mer så tjå. Brast bollen i synet men nej innanför väran. Han var innanför det. Ett lumpemål, ett lumpeskott från, men ett gott skott, ett diktarskott från Ottna Fredriksberg. Och nu är det inte lätt att vänta här stövna. Ja. Ja, och här spelar där framvis. Det var 5 minuter blev lagt över träd. Och Vikingarna röna nu. Högre med igen. Så blev där center heter. Men allt i ordan här. Och här har vi ett inkast som tar förra röna att lägga allt för i Akaknudan. Och tar man för att vara Gerst som tar det till länge inkastet. Och här är så gärna Hackster får bollen ut ur blåstenen så där Vikingarna Hans Jakobsen det bollen ut i högra så igen han ser ut som han är färren ut här och vad blev det till det blev nog en nytt inkast det är nog en så som är rätt inkast ja han ser här 5 minuter så var lagt att säga här måste för vara färdig nu ja Huxi nästan. Så är bollen kommer om mina. Vikingarna har vann. Hans Jakobsen. Färsen drilt i knaspöten här. Så brukslar domaren inte det sista. Man brukslar för frispark till Viking av mina. Och så sända där bara affalt fram också. Gerst Hansen. Och han sände så bollen fram efter bollen vi skallar in mot Brosteinen och Viking. Nej, mot NSOI. Och så är Distren Lochen. Och NSOI fick alltså siersmål här i Evertojen. Och vann hända Distren 2-1 mot Viking. Viking var 8-1-0. Och i förra halvlek. Och i halvlek någon. Och så jaunade NSOI nog så tulliga. Och i satt halvlek. Och det luktes den i jaunleken nog så länge här. Men vi är en lumpnon skott från Adnan Fredriksberg var allt vi väntar. Och NSOI har vunnit en av de ekvaliga favsikronen här i Göte. Vi 2 har vunnit 2 år här omkring spelare. Så kött som möjligt. Men du kan ganska helt stått tacka i bränna löt Maria Angersväl.